Är det någon som vet hur många ledamöter riksdagen har? Ja, ingen. Någon som vill gissa? Ja. Är ni med? Ja. Är det någon som vill gissa då? Marcus. Vad fan vet jag? Nej, du kan gissa. 60. Ja, inte 60. Ahmed. Jag vet inte. Gissa. 349. 349, snyggt Ahmed, bra. 349 stycken, vet ni varför det är just 349 stycken? Jo, det är för att det måste alltid vara jämnt allt. På vänstersidan som på högersidan. Du måste ju alltid vara jämnt allt. Styra och vinna. Att du måste låsa dig på den här riktigt. Hålliga partiet är precis lite på många platser. Det gjorde att man måste kunna avgöra flera. Kolla vad det är. Va? Vad gör han? Vad gör han? Vad ska du? Vad ska du? Hallå? Lyssna. Vad ska du? Kolla. La bitch. Det är roliga med Ahmed. Det är makrofon om jag gör exakt vad man vill. Kolla. Kryp som en hund. Kryp! Oh shit. Han flög. Kolla, kolla, kolla. Kryp som en hund. Kryp! Jag sa kryp! Lyssna. Jag kommer sparka av ditt huvud inom 3 sekunder om du inte börjar krypa, okej? Okay? 1, 2... Men bitch. Börja kryp då. Kryp! Själv! Uff. Högre! Uff. Högre, jag vill höra högre. Duktig. Kolla. Fast... Han är mer som en gris. En lite söt gris. Säg inte sluta. Jag tror att grisen är törstig. Kom igen. Gå och drick. Kom igen, gå och drick. Jag sa drick, vad är det du inte fattar? Drick, säger han! Gå! Äckligt! Skämmigt! Drick då! Kan du dricka? Drick! Drick! Han dricker så mycket! Jag vet! Jag blir taggad! Lägg dig ner, lägg dig ner! Jag gick upp med dig! Åh! Ja, pappa. Förlåt för att jag är sen. 5 minuter. Det gör väl ingenting. Mm. Har du haft det bra i skolan? Mm. Har du haft det bra? Mm. Du fick E på fysikprovet och D på SO-provet. Och du tycker att du har haft det bra? Alltså, det är bara att... Va? Du kanske tänker att du kan gå runt och ha det bra och inte behöver anstränga sig. Är det så du tänker? Förlåt. Förlåt? Förlåt. Men säg inte förlåt till mig, säg förlåt till dig själv.
Kan du sluta smacka? Förlåt. Men sluta smacka då, för helvete. Vad är det för fel på dig? Har du missbildningar i munnen? Eller vad är frågan om? Din mamma och jag försöker sitta här och käka middag utan att bli störd av dina jävla smackningar. Vad är det? Ska du inte äta? Men gå till ditt rum! Okej. Du kan ju för fan inte uppföra dig. Du beter dig som en jävla gris. Hello. Start recording. Yeah. No, don't record yet. We'll start first. Okay. Black Street. Hey. Oh, hi. What's your name? Are you from England? Okay. If I just lay here. Nej, vänta. Vad är du här? Jag vet att jag pratar med folk. Jag menar, varför... Jag vet inte varför jag måste vara så jävla taskig mot dig hela tiden. Det bara blir så. Jag vet inte varför. Hej då, Marcus. Hej då, Ahmed.